Vi ska titta på följande. Vi ska bevisa att f av x lika med x upphöjt till n är en kontinuerlig funktion. Har vi skrivit bevis inom citationstecken, för riktigt strikt bevis kommer vi inte riktigt fram till, för då krävs det den här epsilon och delta beräkningarna. Men för att komma dit så behöver vi först en sats som ser ut så här. Antag att f och g är kontinuerliga. I x är lika med a. Då är f gånger g kontinuerlig i x lika med a. Detta påstående gäller naturligtvis även för f plus g, f minus g och f dividerat med g, med divisionen om g av a är skilt från 0. Har man en informell attityd till det hela så är ju denna satsen alldeles självklar. Men vi ska nu försöka göra ett lite noggranna bevis. Vi kommer inte riktigt hela vägen fram, för då krävs det epsilon och delta räkningar. Men vi kommer i alla fall till ett bevis inom citationstecken. Vi kommer lite närmare än den här vanliga handviftningen. Vi startar med att skriva upp vad våra antaganden egentligen betyder. Våra antaganden betyder f är kontinuerlig i punkten a, betyder att limes x går mot a f av x är lika med f av a. Att g är kontinuerlig i punkten a betyder limes x går mot a g av x är lika med g av a. Och vi ska nu visa att limes x går mot a av f av x gånger g av x är lika med f av a gånger g av a. Vi ska visa att det här uttrycket närmar sig det där. Bara x närmar sig a. Vi ställer upp och räknar på. Vi tar den sidan minus den där och ser vad vi kan göra åt det. Vi får f av x g av x minus f av a g av a. För att komma vidare här så måste jag skjuta in en extra term. Nämligen termen f av a g av x. Vi får f av x, g av x, minus f av a, g av x, plus, fortsätter på nästa sida, rad, plus. Jag drog bort en term som inte fanns med, då måste jag lägga till den så jag inte förändrar likheten. F av a, g av x, minus f av a, g av a. Varför gjorde vi nu detta? Jo, vi tittar på de här två första termerna tillsammans. Om vi bryter ut g av x och de två termerna så får vi f av x minus f av a. Och det f av x minus f av a, det vet vi via vårt antagande att det måste gå mot noll. Bryter vi ut f av a och de två sista termerna får vi g av x minus g av a. Och det vet vi också att den går mot noll via våra antaganden. Så vi gör den här utbrytningen och då får vi det här som g av x parentes f av x minus f av a plus
f av a g av x minus g av a. Så där. Vad är det nu vi måste visa? Vi ska visa att den där närmar sig den där då x går mot a. Så vi tittar på avståndet mellan det där talet och det där talet. Så vi vill titta på beloppet av detta. Så vi sätter dit ett beloppstecken överallt. Beloppet av någonting är alltid större än 0. Så den där sidan är färdig. Och vi får ett belopp av den här långa harangen. Där. Och nu ska vi ta beloppet av en summa. Då gäller triangelolikheten. Det blir mindre än eller lika med. Så får man belopp, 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 belopp. Och till sist ett belopp. Vad gäller nu? Vi vet att g av x går mot g av a då x går mot a. Så då x går mot a så kommer den här faktorn att gå mot 0. Det där är bara ett tal. Så den där går mot 0 via antagandet. Kontinuiteten hos g av g. Det där är bara ett tal. Så ett tal gånger någonting som går mot 0, det går mot 0. Här borta då har vi lite mer komplicerat. Den där faktorn, den går mot 0 via kontinuiteten av f i punkten a. Men den här då, den är lite värre. För där jämför vi den sidan med den. Här var det ett fixt tal a. Här har vi variabeln x. Men vi vet ju att när x är tillräckligt nära a så är denna ungefär lika med g av a. Så vad jag gör är att jag säger att den där är i alla fall mindre än g av a plus 1. Om x närmar sig a så kommer den där faktorn vara mindre än g av a. Beloppet av g av a plus 1 eftersom g av x närmar sig g av a. Och den här faktorn, ja, den går ju mot 0 via antagandet om f's kontinuitet i punkten a. Så slutsatsen är att hela den här rangen, ett tal går mot 0, ett tal går mot 0. Så hela detta går mot 0 då x går mot a. Och därmed var denna satsen bevisad. Vill man nu få bort citationstecken kring ordet bevis och verkligen göra ett 100% strikt bevis, då ska man starta precis på det här sättet. Man ska komma till den här uträkningen vi gjort här. Sen ska man idag börja med epsilon delta. Välj epsilon större än 0 godtyckligt. Då finns ett delta 1 så att, och så bla bla bla. Vi genomför inte detta för vi går igenom den här kursen utan att syssla med epsilon och delta räkningar. Men räkningen är precis så här till en början med. Och sen får man fixa och trixa med epsilon och delta. Så vi anser att satsen där är bevisad. Och vi tar bevis inom citationstecken. Det är inte 100% strikt, men inte alldeles långt därifrån heller. Då vet vi att produkten av två kontinuerliga funktioner är kontinuerlig. Och detta ska vi nu utnyttja för att bevisa att f av x är lika med x på igen är kontinuerlig. Så sats. F av x lika med x upphöjt i n är kontinuerlig. Och här räknar vi med att n ska vara ett heltal större än eller lika med 1. Bevis. Nu gör vi ett strikt bevis. Fast det hänger naturligtvis på den här beviset som inte är 100% strikt. Ja, vi har ett påstående som ska gälla för samtliga heltal n större än eller lika med 1. Vi gör väl ett induktionsbevis.
Vi börjar med vår första punkt, basfallet. Vi ska visa att påståendet är sant för det första heltalet för vilket det förväntas gälla, n är lika med 1. Visa att påståendet är sant då n är lika med 1. Det vill säga vi ska visa att f av x är lika med x är kontinuerlig. Vi sa kanske inte, men det, kontinuiteten här är alltså en godtycklig punkt x. Då ska vi visa, okej, jag visar att den är kontinuerlig i punkten A. Var ska jag bevisa då? Limes x går mot A, f av x ska vara lika med f av A. Då har jag bevisat att den är kontinuerlig i punkten A och A var ett godtyckligt valtal, alltså den kontinuerlig överallt. Men detta betyder precis att limes x går mot A av x är lika med A. Det vill säga jag ska bevisa att då x närmar sig A så kommer x närma sig A. Det är ju sant nästan rent tautologiskt, så det här är ju självklart OK. Om x närmar sig A så närmar sig x A. Alltså var f av x är lika med x kontinuerlig i punkten A och A var en godtycklig punkt. Alltså är den kontinuerlig. Steg 2. Induktionssteg. Och vi börjar som vanligt med vårt induktionsantagande. Antag att påståendet är sant för n är lika med p. Antag att vi ska alltså bevisa att f av x är lika med x upphöjt i p plus 1 är kontinuerlig. Men fx upphöjt i p plus 1 är ju samma sak som x gånger x upphöjt i p. Och här hittar vi ändå ett antagande. Den funktionen är kontinuerlig via indant. Och den funktionen är ju kontinuerlig via basfallet. Alltså kontinuerlig. Två stycken faktorer kontinuerliga, då är även dess produkt kontinuerlig enligt denna satsen. X upphöjt i p plus 1 kontinuerlig enligt den förra satsen. Och induktionssteget är klart. Och då har vi bara steg 3 kvar. Enligt 1 och 2 tillsammans med induktionsaxiomet har vi nu bevisat att f av x är x upphöjt i n är kontinuerlig för alla heltal n större än lika med 1. Och den är kontinuerlig, alltså en godtycklig punkt A. Och satsen är därmed bevisad. Så.